skönt. Här har vi The Skipper. Då ska vi montera på navigatorn så vi hittar hem här. Ja, det var bra att du tog med dig den. Ja, jag höll på att glömma då. Det blir bra. Tidernas resa blir det här. Absolut. Tidernas sista resa. The end of days. Ja. Då är vi iväg här, Kjell. Ja. Det gick ju bra. Men nöd och näppe, vi klarade det galant. Men det var lite valar och lite hajar och sådär. Så ja, det var lite otäckt runt omkring, men på båten var det väldigt skönt. På båten, vi skötte det där väldigt bra alltså. Det var väldigt kul, så nu har vi alltså... Du var det bak och jag var det fram. Och jajamensan. Liksom, och Erling styrde. Smack så hade du varit iväg. Till och med. Allt, alla hajar, allt bara backade under. Ja, när de fick se Ronny då, jävlar, ja, då var de skraja. Hajskraja. Så då har vi här alltså våran sjöutsikt. Skål. Nu är vi alltså mitt ute i Ängelholm då. Och i skärgården här alltså. Så här har vi saltvatten. Det är ju soligt väder. Så det är ju väldigt fint alltså. Så där då. Styrman. Ronny Styrman. Ronny Styrman. Vi ska försöka ta oss till Roxen. Försöka ta oss till Roxen. Det är enda målet med vår resa. Precis. Men vi vet inte vägen. Vi vet inte vägen. Nej. Vi solnavigerar. Precis. Mm. Så det är lite äventyr här. Vi vet alltså inte riktigt hur, eller var, eller när. Men nej, vi vet bara att. Ja, precis. Och det här kommer läggas ut sen på nätet. Så alla kommer att se misstagen vi gör. Ja. Men att vi då ändå, trots allt det här, va, lyckas här. Va. Så det kommer bli... Ja, det vet vi redan nu. Ja, precis. Vet vi redan nu. Så det kommer bli en stor... Det kommer bli ganska stort det här. Så vi kommer ju... När vi kommer in på land så räknar vi med att det står en välkomstkommitté där på kanske en 50-100 000 personer. Det här är liksom Göta kanal, filmen 5. Kan man säga, fast på riktigt då? Ja, fast på riktigt, ja. Utan skådisar. Utan skådisar. Det här, alltså, vi är ju riktiga människor, ja, helt enkelt. Exakt. Det här är inget låtsas eller som vi gör på skämt. Nej, det här är ju... Allvar, blodigt. Det är allvar, alltså. Det är på riktigt. Nu är vi här på båten. Det är inga filmtricks. Det är inga filmtricks. Nej, det här är inte trickfilmat inte. Det är inte trickfilmat. Är det duell i gryningen? Ja, det är en duell, ja. Och här borta har vi Lagnebron. Det är det, ja. Ja. Jag skötte. Det är det. Jag ska fråga om det är neråt i fötterna. Vad får jag göra? Jag ska fråga om det. Sunrise over the Mem water, and the fish are jumping. And on our belly, here we are. I'm about to never tell you. Nej, vi är alltså i slussen. Eller hur, Steven? Ja. Ja, vi är i slussen. Sivan har sovit jättegott, va? Och skrattat hela natten. Det var kul. Ja. Du har också tampar och såna grejer, eller? Ja, just det. Ja, fan, det gick ganska snabbt där, alltså. Det är ju som ingen sover, så du visste inte något utav. Eller hur? Nu börjar det iväg här, alltså. Hör man motorn puttra, va? Och vi får... utåt. Då lämnar vi denna fina lilla sluss. Här uppe på flybridgen sitter man ju väldigt bra, va? Ser man alltihop och sitter och kör. Så väldigt skönt. Se hur det går. Det gäller att hålla båten rakt bara. Så. Jag vet ju aldrig vad som kan hända ute på sjön. Sjöng vi och skojade och hade kul. Hela kvällen igår faktiskt. Så
Så det var väldigt roligt. Då får vi uppe tidigt här nu alltså. Vi var uppe väldigt tidigt här faktiskt, för slussen skulle gå redan vid 8 då. Så väckte vi hela båten. Båten är ju på, man kan ju sova 6 personer max. Eller ja, man kan sova 6 personer ungefär i båten. Det är ju 1, 2, 3, 4, 5 personer just nu då. Jag hade en egen koj för mig själv. Jättefint faktiskt. De andra sov i dubbelkoj då. Och funkar jättebra. Uppe tidigt. Och ut och åka båt igen då. Här. Så nu väntar alla på morgonkaffet lite grann. Sådär då. Man är alla lite morgontrötta. Just nu då. Det är den dagen idag, halleluja. Den kommer aldrig ta slut. Nej. Det är den dagen idag, halleluja. Den kommer aldrig ta slut. Nej. Det är den dagen idag. Det är den dagen. Det är den dagen. Det är den dagen. Den första oktober. Här har du hatt. Det är bra. Vad är fel att ha? Är det Röden vi ser där borta? Tvärskogsudde, ja. Ja, Tvärskogsudde. Jag tror det är det. Ja. Det är den dagen, det är den dagen, det är den dagen, det är den dagen.